Aftonbladet rapporterade nyligen om att Vänsterpartiet inför valet kommer att fokusera på traditionella ekonomiska vänsterfrågor och gå bort från identitetspolitiken. Detta för att Vänsterpartiet då vill ta väljare från Sverigedemokraterna. Med mig för att kommentera detta har jag då Marcus Allard som är partiledare för Örebropartiet. Välkommen! Tack! Vad säger du om den här strategin? Alltså det här är ju egentligen ingen nyhet om man tänker så, utan det här är ju någonting de har tjatat om då och då i typ 10 års tid. Men likt förbannat så har man ju fört den politik man har fört. Så att visst, de kanske ändrar lite i retoriken och lite på ytan, men jag har svårt att se att det kommer få någon verklig effekt. Det är klart att de kanske kan plocka någon procent från SD, men så som jag ser det så är ju Vänsterpartiets problem, ja, det är egentligen allas problem, men det är alla etablerade partiers problem, att man försöker kombinera olika klassintressen som står i strid med varann. Och Vänsterpartiets väljarbas idag består ju av det som jag och Malcolm brukar kalla för transferiat, alltså personer inom offentlig sektor som lever på offentliga transfereringar från skattekollektivet. Och då talar jag inte om undersköterskor eller vårdarbetare, för sådana väljare har ju Vänsterpartiet också, ska ju sägas. Utan det jag pratar om, det är ju då till exempel kommunikatörer, ideologiproducenter, den här typen av drabbel. Och det är ju det som är liksom Vänsterpartiets klassbas idag. Och problemet med att försöka kombinera de klassintressena med klassintressen hos den svenska arbetarklassen är ju att det går inte. De står i strid med varandra. Så att ska du försöka överbrygga den här konflikten, då behöver du ju typ höja skatten. Och det är ju Vänsterpartiets universal lösning på väldigt många problem. Mm. Men jag tror att det är svårt att... Du kan liksom inte få både och. Det är klart att de kanske kan vinna några procent i marginalen så. Men jag tror att det som spelar roll i praktiken, det är ju konkret politik. Inte bara att man pratar mindre om en fråga eller inte. Så. Mm. Och om Vänsterpartiet nu anammar den här nya strategin, vad kommer då hända, tror du, med människor som Linda Snecker, Kristina Höj Larsen och alla andra som är väldigt flagranta med identitetspolitiken? Alltså jag tror inte riktigt att det är en sån ny strategi, utan det här är ju någonting som har tjatat om länge, och det här har ju liksom varit med till exempel Nooshi Dadgostar och den fraktionen ända från den vänstertiden, och framförallt Aron Etzler. Det här ska man ju ge dem, de är ju duktiga på det, att helt enkelt vinna sosseväljare, eftersom de själva är någon form av moderna socialdemokrater. Och det som kommer hända med de här andra vänsterpartisterna, jag vet inte vad som ska hända, de kan väl vara kvar. Alltså det här är... Jag tror inte det här signalerar något faktiskt politiskt skifte så, utan det här är nog mer bara av samma nytt. Och de har pratat i 10-15 års tid om att vi måste vinna SD-väljare, som om det skulle vara någon mytisk idékamp. Och det visar ju återigen på hur långt det där partiet har gått från marxistisk metodologi och analys, att de inte förstår att det handlar om klasskamp. Det handlar om materiella motsättningar. Det är ju därför arbetarklassen inte har ett intresse i att föra den här, att den här fortsatta migrationspolitiken pågår till exempel. Mm. Alltså det finns ett klassintresse i att begränsa invandringen. Men den typen av frågor är förbjudna inom svensk vänster idag. Så att då stå och tro att man, liksom receptet är att man ska skrika om att det är välfärden, det är nedskärningar. Alltså återigen, det är bara yta. Så jag vet vad, inte. Vad hade du gett för tips till Vänsterpartiet då, om de vill ta väljare från Sverigedemokraterna? Ja, det är att till och konkurrera på det. Alltså jag tycker överlag det är skitbra att man konkurrerar om LO-väljare. Det är ju där jag vill ha tyngdpunkten i svensk politik. Det är där man ska konkurrera om. Och mitt tips hade väl varit, ja vad fan, det vill bara titta på Örebropartiet. Så här, man kan kombinera en politik som handlar om att ha en skärpt migrationspolitik, även om jag bara opererar på kommunalt och regionalt plan. Så, men ha en skärpt migrationspolitik och fortsätta driva frågor som gäller en generös välfärdspolitik. Men problemet idag, och som jag upplever från högern, det är att man är kvar i så här, man utkämpar dagens krig i farfars uniformer ungefär. Man tror att Vänsterpartiet är kommunister, eller man tror att Vänsterpartiet är någon form av socialistiskt parti. Alltså, visst, Vänsterpartiet vill ha en stor stat, men det är ju inte för arbetarklassens väl, utan det är ju för att transferiatet ska kunna reproducera sig som klass. Och det är där jag saknar i svensk politik och i analysen av Vänsterpartiet överlag, istället för det här fluffiga idémässiga, utan det här handlar ju om materiella motsättningar. Det här handlar ju om att det här är ett parti av och för det här klassskiktet inom offentlig sektor, som ja, men till exempel ideologiproducenter.
Det är ju det som vänstern har blivit idag. Det är ju inte som för 50 år sedan då det verkligen var av och för arbetarklassen på ett annat sätt. Idag betraktar man ju liksom majoritetsstyre som någonting farligt, demokrati är någonting obehagligt. Man är ett parti för minoriteten. Så att, ja. Mm. Ja, tack så jättemycket Marcus Allard för att du kunde vara med mig och kommentera detta. Tack. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.